this one goes out to y'all. Remember when love said, I remember when we used to sing in our government job in Brooklyn. Upper serving brokenness. So dry your tears, I say, before my peeps have passed away. Varsågod, Laila. Elin, det var en stor skillnad från förra veckan. Förra veckan tyckte inte jag du gjorde speciellt bra ifrån dig. Men du har verkligen tänkt på dynamiken i din röst så att du inte sjunger med den här potatisen i munnen längre. Och det blir så himla behagligt att lyssna på. Du var jätteduktig idag och jag älskade hur du ägde scenen, hur du tog över jurybordet, hur du var där borta. Du har planerat det här framträdandet väldigt bra. Tusen tack. Jag måste ju nästan säga att jag blev lite starstruck när du kom upp. Så där. Jag blev alldeles blyg. Så många misstolkar faktiskt vad den här låten handlar om. Den handlar ju inte om att man inte ska ha en kvinna eller så vidare. Utan det handlar ju om, den är ju skriven till, som en tröstlåt till slummen på 60-talet till kvinnor. Och du förmedlar det budskapet jättebra idag. Men lite grann är det så att du tar bak tonen. Inte lika mycket, men om du kan få bort den lite grann där potatisen. Nej. Så kommer det bli jättebra. Anders, för det blir fabricerat och så blir det onaturligt, det är det jag ska säga. Nu kan han få säga vad han vill. Om det är onaturligt är inte bryr mig inte om det är tydligt trademark. Det är din grej. Det är det som gör att du sticker ut, Elin. Vet du vad som är så grymt bra med det? Och vad skönt att de här två egentligen har fattat att du är en modern popstjärna. För det är exakt vad du är. Va? Det där är jättekonstigt. Ja, det har vi tyckt hela tiden. Det fattade ni förra veckan. Förra veckan var inget konstigt. Bra. Det var du konstigt. Är en dröm på ett skivbolagsmöte. För att du är en färdig popstjärna. Du är på väg mot det just nu. Det är så lätt att föra ut dig på marknaden. Du anar inte hur lätt det blir för skivbolagen att jobba med. Du sätter standarden för tjejerna Idol det här året. Det är grymt. Tack ska du ha. Tusen tack.